Det är ju fortfarande knapphändiga uppgifter gällande det här misstänkta mordet. Och det är ju för att det skedde för bara några dagar sedan. Den 29 juli ska det här bråket ha ägt rum vid Oxford Street mitt i centrala London. Och en svensk man ska då alltså ha skadats så svårt att han senare avled av de här skadorna. Och en talesperson från Metropolitan Police i London säger till den här sajten Get West London att man har gjort en formell identifikation, en identifiering av den här avlidna mannen. Men man säger också att man inte kan gå ut med namn på den här personen i nuläget. Vi vet att de anhöriga är underrättade, men det är någonting som gör att polisen ändå väljer att avvakta med att gå ut med namn på den här personen. I vanliga fall så kan Londonpolisen vara ganska snabba på det. Nu väntar de lite grann. Och man säger också att deras mordrotel, eller vad man ska säga, de heter Homicide and Major Crime Command. De håller på att utreda det här fallet.